Tjena, tjena, tjena. Välkommen till Pajamack testa. Och med tanke på att det är Halloween. Så. Heta häxhattar har vi ställa. Sådana små gulliga hattar. Det ska vara smak av chili och sour cream. Okej. Någonstans kanske det är. De var inte så heta som jag trodde. Och med tanke på att här är 120 gram i denna och pröjser 25 spänn. Så. Vansinnigt. Nej. Det här får 7 av 10. Den levde inte riktigt upp till det här med heta. Så, vi ses i nästa video. Hej hej.